What's up, YouTube? So let's start with introducing ourselves, baby. We haven't done that. Jag är upptagen. No, he's upptagen. Upptagen. What does that mean? He's busy texting somebody, asking some questions, so I can start with myself. As you know, my name is Jenny, and that's about it. What's up, dude? Yeah. Asking questions. What questions? So basically what I'm gonna do today is clean this mess up. It looks so dirty in here and it's so small, like there's like literally no space, and the struggle is real for you, I guess. Yeah, so we're gonna clean this place up. I'm gonna help him. So, okej, nu ska vi koppla någonting här bak. Hello! Vad är det jag ska få koppla? Bränslepumpen. Okej. Kopplat förbi fuel control computer. Var finns det? Det har jag ju kopplat där. Ja, men på ritningen. Okej. Det ska väl gå bra, jag har ju mina ESD-vantar. Whoop, whoop, whoop. Så jag är väl skyddad då för elstötar. Det är 12 volt i bilen som du behöver. Ja, okej. Alltså usch, jag ska ta bort den där fula Sopra-klistermärk som är full med bubblor och säkert från 1998. Ja, min bil är faktiskt från... Shit. Den är från 1993. Skitful, bubblig, äcklig. Får jag börja arbeta? Vill du löd? Nej, jag har så mycket hår som kan brinna. Hur mår ni då? Tack för att ni kollade på vår senaste video. Det var skitkul att laga och redigera fast det inte var så proffsigt, men är definitivt någonting som vi kommer att hålla på med. Det var det jag skulle säga. Jag heter Jenny och är 23 år gammal. Min man heter Jeremias Östman och också 23 år gammal. And action! Spännande. Okej. Behöver man ha glasögon? Tänd på. Vad sa det här för ihop? Det är lite mörkt här. Jag måste lägga upp ljuset lite. Vad är ditt mål för idag? Vad ska du ha gjort idag? Jag vet inte, vi får hitta på någon. Men jag skulle städa, men tydligen inte. Ja, okay. Han tyckte inte att jag skulle städa något för att det var så rent. Så rent alltså. Du fick ett meddelande som jag antar att är viktigt. Vad fick du för svar just? Vad var din fråga? Om man skulle koppla homma det tungasmotorn så maten kommer från Ekon istället för bränsle. Pumpsmatningen. Okej. Och svaret är... Jag rekommenderar från Ekon, men det funkar nog annars. Han ska väl vara den här bilen min. Nice. So thank you for that. Så nu ska vi börja höka ett hadinantag och koppla om det. Ja. Du vill ju ha som jag rekommenderar. Va? Är det en av de här sladda? Okej. Nej, men då tar vi så det Eka Pekka Pö bodde på Treön. Den. Alltså tänk, vad är oddsen om jag ska vara den här? Svart och röd ska man. Precis. Här kommer det Vad är den här mitt där bland allt? Förvaring.
Jag tror inte. Min Men du kommer skruvmejselställning. samtidigt klida i huvudet och bara nej, den där då! Ja, men det är ju allt jag gör är att jag kliar mig i huvudet och söker saker. Exakt. Du har den i din förvaring. Nej, det var förvaringen här kommer. Det är inte den här. Här. Någonstans där. Jag lovar, du visste inte att den här var där. Nej, du visste inte. Jag lägger den i den här andra förvaringslådan här. Nu vet jag ju att det är. Det här är orsaken till varför inte jag, en organiserad människa, kan vara i garaget. Tjena! Okej, så nu börjar vi ha kopplat in Neko färdig. Kolla. Allt som jag ska använda börjar vara check igenom nu. Börjar vara till lägg tillbaka skit. For your flick, or your mom for you split. Cause you ain't never gonna see that bitch again. Man, this ain't a war, nigga. We just having fun. Get you like a bird with a baby. If I smack you, I might kill you. $500,000 is diamonds, $500,000 is rhyming. And I'm steady declining, and I'm still going up. Got your girl while you looking, see my Ferrari in Brooklyn.